access är ju jätteviktigt för hela samhället. Det är ju något som vi bygger alla våra tjänster på idag. Och det är något som vi har jobbat mycket med forskningsmässigt också, att mäta och att försöka förbättra. Man tar för givet att internet access alltid ska fungera. Och man tror att vi har liksom infrastrukturen är där, vi behöver nog inte göra något mer. Men riktigt så enkelt är det ju inte. Utan det finns ju fortfarande många utmaningar och det gäller att definiera den på rätt sätt. Ja, men det är ju ganska enkelt. Först har man ju på namnet, det ligger ju i vårt DNA. Internet har varit vår ledstjärna och det vi älskar som högst egentligen sen vi startade. Och det vi gör nu är att faktiskt bygga ut fiberinfrastruktur i Sverige. Det är bara ytterligare ett kvitto på att det måste vara ett öppet och att vi måste ha ett kvalitetssäkrat internet så man vet vad man köper. Hela vägen från att vi kunder köper av oss till att kunder får sin internet hemma. Att vi faktiskt vet vilka garantier man har. Det är hastighetsgarantier, delaygarantier eller vad man än har för typ av tjänster innehåller. Publika IP-adresser, privata IP-adresser. Man ska veta vad man köper och veta vad man får som kund. Oavsett om det är vi som är kunder eller om det är privatpersoner som är kunder. Vi vill vara med i framtida utvecklingen och säkerställa att våra tjänster är konkurrenskraftiga. Även framöver. Så det är roligt som ett litet företag att få vara med. Vad fantastiskt roligt det är att ha ett arbete där huvudsyftet är att göra det bra för oss som bor i kommunen. Det är liksom det jag ska tänka på dagen i ända. Och så tänker jag lite grann med det här projektet att få göra någonting som man vet om det blir bra, då gör det Sverige till ett bättre land och ett mer konkurrenskraftigt land. Och fortsätter att hjälpa Sverige att ligga i topp vad gäller bredbandsutveckling.